Ja, ni har väl säkert följt Olof på Twitter och sociala medier. Och du har väl varit aktiv där som vanligt? Nej, inte så. Jag har faktiskt lämnat några texter istället. Så att då blev det inte så mycket tid för twittrande. Utan jag har lämnat ett par texter om vad Hamrén berättade om det här med Rosenberg. Att han tackade ner landslaget. Och lite om Branimir Hrgota och Kroatien och så. Vad säger du överlag då när det gäller truppen som han tog ut? Och lite grann vad du siade om innan? Ja, det var ju nästan den trupp jag ville ha. Jag ville ha Jonas Olsson och Branimir Hrgota. Så att det var kul, och kul också med Forsberg, Bahoui. Sen kan man ju alltid undra om exempelvis Niklas Hult. Jag är lite tveksam till Pierre Bengtsson i FCK. Jag tycker inte han har övertygat. Också Per Nilsson, Micke Antonsson, Erkan Sengin. Ja, det finns ju en del frågetecken, men annars var det en rätt väntad trupp får man säga. Positivt också med Zlatan Ibrahimovic som ju har gått igång och tränat och var sugen och motiverad på att spela i landslaget och komma hit på måndag. Vart tror du Hamrén känner störst oro, och vad känner du störst oro när det gäller den här truppen? Det har väl liksom det senaste året så har vi läckt ganska rejält bakåt och inte riktigt arbetat in ett bra mittbackspar. Nej, och det är ju typiskt att man på något sätt återvänder till brottsplatsen i Wien. Det var ju där Jonas Olsson och Andreas Garnqvist spelade sista gången ihop, om det nu var sista. Men efter det bröt han ju upp sitt mittbackspar och petade Jonas Olsson efter den förlusten. Och där är ju ingen av dem övertygad. Det är klart att det fortfarande är en orospunkt. Jag tror att mittfältet löser han. Det är klart att Anders Svensson har lagt av Rasmus Elm inte med, men där finns Kim Källström. Jag tror Sebastian Larsson, det finns liksom tillräckligt många av dem han vill se i spel så att säga. Sen, tyvärr, Max Rosenberg tackade nej. Det är en sån formstark anfallare Sverige hade behövt. Nu kanske det kan bli en Branimir Hrgota framför Zlatan Ibrahimovic. Låter förvisso som ett väldigt intressant par nu när Max Rosenberg och Marcus Berg. För det är ju den typen av renodlade anfallare som... eller avslutar som Sverige saknar. Tobias Hysén är med, han är väl också en tänkbar där, men det är inte Kina allsvenska. Nej, han är jättebra men inte tillräckligt bra i den lägen, även om han är en kontringsspelare. Slutligen då, hur står sig Sverige och svensk fotboll om vi tittar på truppen och spelarna överlag och i den gruppen som vi har nu i EM-kvalet? Montenegro är oerhört svårbedömt. Deras tidigare storstjärna Vucinic har flyttat till arabvärlden och knappt spelat i Juventus. Jovetic såg väl alla som såg i Manchester City att han är en spelare på uppgång och har inte riktigt lyckats. Men när de är i bästa form så kan de ju utmana både Österrike, Sverige och Ryssland. Ryssland, väldigt stort frågetecken efter ett VM-fiasko där Capello är ifrågasatt. Ja, det är klart de är stora favoriter, men jag tror inte att efter ett stort mästerskap och det gått så dåligt så brukar det alltid skaka i landslag. Österrike tror jag däremot blir riktigt svåra. Sverige är svårt mot de senaste. De är lite på uppgång. Alaba är ju den stora stjärnan i Bayern München. Jag tror att det blir riktigt, riktigt svårt. Och det är klart, skulle man inleda med en förlust mot Österrike så hamnar man ju lite i uppförsbacke direkt. Ja. Det är från presskonferensen här på Friends Arena. Den 4 september är det alltså träningslandskamp mot Estland här på Friends. Och det sänds i TV4, så då får ni mer av Olof Lund. Och sen så får vi vänta 4 dagar till den 8/9, alltså 8 september. Då är det på riktigt. Och det kanske är bra då att få möta favoriterna, eller en av favoriterna, och slå lite grann underläge direkt. Då åker svenska landslaget till Wien för EM-kvalet. Ha det bra. Hej.